Devo nero, ecco. För hårt drå hans dom friskor. Jag tror det där känns så. Han har klubbat bara andra gång. Ja, nu kör han i klubban. Han åker ändå bra. Tycker jag. Va? Jag tar kolla om det går bra åt den på något sätt. Nej, det går inte. Thank you.
lag stora. Ja, de byter det där. Det är säkert bra. Jag vet inte vad det var. Mm. Ja. Skit. Jesse!